Island, landet som känt för sin is och ilt. Landet som har den största orken i Europa. 10% av Island är täckt av gletsjere och har den största gletsjer i Europa. I landet kan man finna många storslående vulkaner och enormt varma geysere. Detta land som fascinerar oss med sin förbluffande landskap är icke känt för organismer som lever där. Men det är något liv att finna. Det är måske icke många insekter eller människor eller andra pattedyr, men det är många fuglar. På Island har fuglar levat i lång tid. Det har varit mycket längre än alla pattedyr. Lautraberg är på Island och det är det största fuglefjället i hela världen. På klipporna kan man se otaliga arter av fuglar. Det är det största alkekoloni i världen. På Island kan man se många underliga fuglar, för exempel soppapegöjer. På Island är det icke bara dyr i luften, men man kan också finna dem i Islands iskalda hav som omringar denna ö. I havet kan man finna enorma mängder av fisk, men också många kvalar. Det är många olika arter av valar och primärt i skjálfandi. Det är för exempel blåkval, spikehugger och narkval. I dagens avsnitt möter vi 3 isländska landpattedyr: får, häst och räv. Den isländska häst är ett majestiskt och majestätsmodigt dyr. Da vikingarna flyttade till Island för mer än 1100 år sedan hade de hästen med sig. Den isländska häst är efterkommen av denna hästen. Hästarna vikingarna medbragte sig hade olika ord och hade olika farver. Och därför är en stor farvevariation i den isländska hästrace. Det barska klima på Island har genom tiden format hästen till ett kompakt, nöjsamt och hardför race. Förr i tiden var människor på Island helt avhängiga av hästen till transport och som arbets- och slaktedyr. Efter andra världskrig begynte jepp och traktorer att överta stora delar av hästens arbete. Idag är hästarna mest brukade till konkurrens och turridning, och de brukas också som slaktedyr. Den isländska häst är känd för de 5 gångarter behärskar. Andra hästar behärskar skritt, trav och galopp, men den isländska kan därutöver tölt och pass. De flesta hästar kan tölt, men icke alla kan pass. Hästarna de icke kan pass kallas fyragängare. Det betyder att de behärskar 4 gångarter. Hästarna som behärskar både tölt och pass kallas för 5-gångare, da de behärskar 5 gångarter. En isländsk häst som kan gå pass kan också gå tölt, men en isländsk häst som kan gå tölt kan icke nödvändigtvis gå pass. De isländska hästar finns icke kun på Island, men de har blivit populära runt omkring i världen. De isländska faren har en speciellt undantagelse. Dessa línætur, der uppgivet de isländska farene har gjort dem i många aspekter unik. Det isländska far har gjort fantastisk och fryktlig ting till landskapet på Island. Det isländska far har blivit en del av den isländska kultur, och det isländska far har blivit en del av det isländska landskap. Det är helt isländsk. Det är därför jag vill visa det. Det isländska faren är så viktigt att kvistyret vill allt det silence. I sommaren är det isländska far sett fri. Det löper runt i höjlandet och spiser planter. Farene gjorde snæv Moldavið dem själv i höjlandet som kallades kindastígur. Isländska far kan ha horn eller ej. Hörnene må icke vara för att ta kindbarn av farene, eller det vill skada dem. Det flesta isländska kinder är icke farve, men hvít.
På den anden side er det læderfag, det farve og hånde. Det har generelt slak krop, lange ben og køle. Men det er ofte lettere enn andre far, fordi dette bleven undlare intellektuelle. Det islandske far en interessant væsen, med en stor rolle i islandsk historie, og overlevelsen i islandske folk. Farene har faktisk sagt for at islendinger har holdt seg i live, og dette sunde vel som tidene. I den spektakulære og vidtstrakte Arctic natur findes et av de mest hardføre dyr i verden. Dette en polarræv. Her på Island kan man finde denne bemærkelsesværdige ræv. Den findes kun på den nordlige halvkugle. Det kan være svært at se den. Ræven ikke stor, bare omkring 30 til 30 cm lang. Det hjælper ikke at ræven altid i kamuflage. Om vinteren den med verdens varmeste pels. Det hvid og som kan klare -4 grader. Når der kommer en snestorm, graver den sig ned i en snehule og ligger der indtil det klarer op. Om vinteren der ikke meget mad. Derefter prøver den at finde mus eller at finde det, som den graver ned sidste sommer. Men endelig kommer den langventede sommer. Når sneen smeltet, ikke godt at være med hvid pels. Så går den i sommerpelsen, som brunlig. I foråret skal der mange ting. Ræven bor i en jordhule, som kan være mere end 100 år gammel og med mange indgange. Ræven laver i par i hulen og det sammen for livet. Sammen får det kvalpe hvert år, og der kan være op til 25 i et kult. Så skal den fange mere mad. Om sommeren går ræven meget efter æg og unger. Det som ikke bruges straks, kan den grave ned og gemme til vinteren. I dette afsnit møter vi den majestiske islandske hest. Det storartede islandske får og den mystiske ræv. I næste afsnit vil de møte regnorm, falk og nabdyr.